Saxtorps kyrka är ursprungligen från 1100-talet. Det avlånga kyrkohuset med ingångar i söder för männen och i norr för kvinnorna hade högt belägna fönster endast på södra långhusväggen. Ett sådant fönster kan ses markerat utanpå väggen. På väggen finns också en del av den södra ingången från tidig medeltid bevarad. Ursprungligen hade kyrkobyggnaden också ett smalare och lägre kor i öster Troligen saknades då torn på kyrkan och kanske fanns det istället tidigt en klockstapel. Under 12 1400-talet fick kyrkan valvtak i tegel. Detta innebar också att man fick lov att ändra fönstren på söderväggen men några fönster mot norr gjordes då inte. Det tillkom långt senare. Valven och större väggpartier dekorerades med kalkmålningar och i väster utfördes det också en tornbyggnad. Ett medeltida triumfkrucifix hänger i triumfbågen. Krucifixet placerades på sin nuvarande ursprungliga plats i slutet av 1980-talet efter att under hundra år hängt på skilda ställen i kyrkorummet. När man samtidigt putsar om kyrkans ytterväggar återfanns också några byggstenar från medeltiden som har varit färglagda. En sådan byggsten samt några fragment från det medeltida golvet förvaras i en monter i vapenhuset. Den ursprungligen färglagda dopfunten från tidig medeltid har motiv i relief. Marias och Elisabets möte, bebådelsemotivet och Kristus med välsignande hand framför en ängel. Dopfunten är gjord i en stil som påminner om arbetena utförda vid samma tid i domkyrkan i Lund. Under kung Christian den fjärdes tid i början av 1600-talet införskaffades predikstolen som i sina olika fält hade fyra evangelisterna Matteus, Marcus, Lukas och Johannes. Troligen fick kyrkan samtidigt sin första bänkinredning. År 1745 skänkte grevinnan Kronhjälm på Knutstorp i Kågeröd en altaruppsats, som ännu finns kvar. Den är av så kallad additionstyp, vilket betyder att den har flera våningar ställda över varandra. De fyra målningarna är gjorda av Carl Mört. På 1860-talet revs det medeltida koret och som en av 22 kyrkor i Skåne byggdes också Saxtorps kyrka till med en korsarm åt norr, samtidigt som kyrkan förlängdes. På en läktare i den nya korsarmen placerades så ett orgelverk som införskaffats från Lunds domkyrka. Tvärskeppet murades senare igen, och den nuvarande orgeln med tio stämmor fördelade på två manualer och pedaler dock placerade på en som tillkom i samband med en genomgripande renovering under ledning av domkyrkoarkitekten Eiler Grebbe under 1950-talet. Orgeln har tillverkats av den danska orgelbyggaren Theodor Frobenius. I kyrkan finns flera skulpturer av ek från tidigt 1500-tal som tidigare har tillhört ett altarskåp som troligen importerades från Nostrals Sund. Skulpturerna på sidorna av altaruppsatsen föreställer dels en helig påve som håller en kalk och en kanna i händerna, dels Sankt Ivo av Bretagne med en bok och ett kors i händerna. Ytterligare sex träskulpturer ur samma altarskåp finns på Statens Historiska Museum i Stockholm. På långhusväggarna finns flera epitafier, bland annat ett av kalksten över apotekaren F.V. Schwernweber, död 1756.